som äger Thomas Wisniewski, tränar, och i sulken Oskar Ginman, skötare till Basis Lodi. Det är Alicia Nilsson. Ja, vi får ny hemmaseger när Basis Loaded vinner lopp 5. Thomas Wisniewski som tränar och kusk Oskar Ginman. Grattis! Tusen tack! Ja, spelarna är överraskade, är du det? Han behövde väl kanske loppet senast, men jag är lite överraskad. Ja. Vad säger du om starten? Nej, öppnade jättefint ju. Så han gjorde sig lätt i ledningen. Och vad säger du sen under resans gång? Nej, han var ju sista han sa, Thomas, var jag skulle inte köra ledningen, men sen kände jag att jag ville inte släppa till den som utvändigt heller, så då fick det bli ledningen och det blev bra. Vad kände du i slutsvängen sen när Lövgren kom? Nej, det var klart med orolig bra, men jag tyckte han svarade ärligt hela upploppet med. Vad tycker du om hästen? Ja, idag tycker jag bra om han. Grattis! Tack! Tränare Thomas också. Grattis! Tack så mycket! Vad säger du om din häst ikväll? Bra. Jättebra. Nöjd. Äntligen. Ja, det har varit lite struligt på slutet, eller? Ja, han inte presterat på riktigt under sommaren. Han hade massor problem och han inte funkat så bra. Men sista lopp, vi var lite besviken. Han gjorde provlopp ganska bra på 16 tid och inte visade det i loppet. Men idag han var mycket bättre, så jag tror nästa gång han kommer bli ändå bättre. Ja, då har du fina förväntningar nu inför hösten. Ja, det är en fin häst och fin exteriör och man måste ha. Grattis! Tack så mycket. Säger vi till Thomas Wisniewski efter segern med Basis Loaded. Och då kom också en segerdefilering med Basis Loaded tillsammans med Oskar Ginman.